Då ska ni vara varmt välkomna till det 188:e avsnittet av podcast Juventus Club VC, och denna gång har jag med mig Per Klang. Välkommen! Tack så mycket, tack så mycket. Hur är läget denna måndag eftermiddag som vi sitter och spelar in? Ja, det är alldeles utmärkt faktiskt. Jag kommer från en lång helg i Warszawa med min fru och några vänner, så här. Det har varit fantastiskt. Derbyseger på dig, och nej, men det känns bra faktiskt att gå in i hösten med den här känslan. Ja, precis. Nu, du bor lite mer söderut än vad jag själv gör, men det är ganska bitigt i luften numera inne i oktober. Ja, det blir väldigt tydligt här faktiskt denna helgen, tycker jag. Det blir tydligt och det blir kyligare, och hösten står för dörren verkligen. Ja, precis. Och som du nämnde där, så har vi ju en derbyvinst i ryggen, så att säga. Men jag tänker, ny gäst, så brukar jag alltid fråga, varför blev det Juventus för din del? Ja, tack för att du frågade. Men det, jag försökte, när jag fick frågan här, så var det många parametrar som man väger in. Liksom. Men det var ju en växande kärlek liksom, för den italienska fotbollen överlag faktiskt, där det började liksom springa, och att man kände liksom, att det fanns någonting annat i Serie A som man inte fick på Tipsextra liksom. Och det började väl kanske med sportnyttsändningar då, kanske i liksom, början på 90-talet, 90-95, så fick man ju se lite så här klipp ibland när Juventus hade gjort någon bra UEFA Cup-match, och Baggio hade gjort mål och han skrev till mycket om liksom, och då började också de här sändningarna från Calcio Italia och Uno Cruz Duo, och då så börjar man ju titta på det på söndagar. Då blir de ju heliga, de eftermiddagarna. Många gånger spenderar vi det liksom hemma hos någon kompis till Orbusas, som hade egen lägenhet. Kan man ju sitta där och kanske lämna in ett treraders system liksom, och sitta där och hoppa. Och då så visar man ju ofta eventet, så då kände man ju direkt att det här, det är ju liksom rakt in i hjärtat på en, och med den frontlinjen de spelar med Ravanelli och Baggio, Vialli, då följde någonting på plats hos mig. Och sen så börjar man kunna följa dem mer med tätare sändningar på tv. Så på den vägen är det. Du skulle säga att det var framförallt på 90-talet då som du kom in på klubben? Ja, helt klart, helt klart. Jag är ju alltså för 76, och många med mig, där var ju liksom väldigt, väldigt många som genom sina föräldrar då fastnade där via Tipsextra, började kolla på den medioka engelska ligan liksom. Men för mig och några andra vänner så blev det liksom italienska ligan som smällde högst. Så vi snöade verkligen in oss på det liksom. Och då 90-talet, ljuvligt liksom i Serie A som helhet. Det var ju inte bara Juventus som var bra, utan det var ju liksom en helt fantastisk liga liksom. När Parma var jättebra, Lazio var superfina, och Inter och Milan. Så det var liksom en härlig tid att få börja följa fotbollen liksom närmare håll. Jo, men jag håller med dig. Jag tycker det är en skön tid för om man tänker de flesta svenskarna. Det är ju Premier League som gäller för de flesta, och man nästan blivit indoktrinerad i det här. Men jag, precis som du, även fast jag är 85 själv, så det var i början av 90-talet när jag bara var 7, 8, 9 år gammal som man började titta på Juventus och Del Piero och så vidare. Men jag har aldrig fattat tycke på samma sätt för den engelska fotbollen. Nej, det är samma här. Precis samma. För mig, det är liksom något helt annat. Ja, precis. Och det känns ju som, ja, vi är ganska starka calciofiler i Sverige så, men vi ligger väl lite i underkant när det gäller Premier League, den största och den med mest pengar så att säga. Men vi håller oss starka i calcion ändå. Ja, men det tycker jag verkligen. Det är ju så. Man känner ju det också, att jag jobbar ju som högstadielärare, och man får ju eleverna komma upp liksom, och det finns, alltså jag känner mig hoppfull ibland, för man känner liksom, då är det vissa som man pratar med som bara, nej, jag tittar på Serie A hellre. Sen är de ju ovanliga. Det är ju kanske en på 20 liksom. Nästan alla är ju masskonsumenter, och de gillar Paris och de gillar City och sånt. Och då känner man ju nästan direkt någon slags avsky för det faktiskt. Ja, precis. Vi kämpar på, och jag tycker att det som är förenar folk, jag kände ju mycket när man var yngre, när 95 till 2000, så var det ju, tyckte jag, att det var ganska hatiskt när jag träffade Inter och Milan-supportrar och så här. Att det är ganska otrevligt. Men idag är det ju snarare en stöttande community. Liksom. Även om jag pratar med någon vän som är laziale, så får man fortfarande, liksom, då kan man ändå enas kring det här, att man jobbar i en tuffare tid för calciofiler, liksom, att man får kämpa på.
Ja, men precis. tillsammans. Liksom. Det har ju varit lite sådana diskussioner bland alla möjliga fotbollsprogram och så vidare på både poddar och YouTube-format och på TV. Eller lite där att ja, de som håller på ett italienskt lag, de håller även på andra italienska lag ute i Europa. Och jag skulle inte säga att jag håller på de andra lagen, men jag tycker det är kul när det går bra för Italien och de italienska lagen. Sen skulle jag inte sträcka mig så långt som till exempel Inter att jag sitter och hejar på dem. Det skulle aldrig komma på frågan. Nej, det ligger långt bort. Ja, precis. Och det känns ju som att vi har en mer, jag vet inte om man ska kalla det gemenskap, men att man vill att det går bra för Serie A och då gäller det ute i Europa också. Håller fullständigt med faktiskt. Nu läser man liksom att Napoli, åtminstone förra året, när de var helt fantastiska. Liksom, känner man att de representerade Italien på ett väldigt vackert sätt. Liksom. Då blir man ändå glad, tycker jag. Ja, precis. Och när det var ändå tre italienska lag och vi tog med båda Milano-klubbarna långt in i Champions League och vi hade, vad var det, ett italienskt lag i varje final i Champions Bolag. Europa och Conference League. Så, det är bara att njuta. Ja, verkligen. Om vi då ska hoppa in på helgens match, det var åttonde omgången, det var ett derby della mole och det blev 2-0 till Juventus på lördagskvällen. Vad tänker du om matchen? Jag tänker ju, det var som sagt, jag var i Warszawa här och vi skulle ju iväg på någon, vi hade en restaurangbokning klockan 20.00 då till Michelin italienare där i Warszawa liksom. Och man kände här när klockan tickade på liksom att när sällskapet sa vi har en Uber, passa och sådär. Då kände man en viss stress liksom. Samtidigt var det ju så här att jag tycker ju att Torino inte liksom tilläts egentligen skapa så himla mycket. Det var ju en ganska tråkig match överlag såklart. Men sen är derbyt alltid ett derby liksom. Och man får vara glad de här. Nu fick vi liksom två enkla mål och jag tycker att det är ändå bud på mer liksom. Så som match sett så ska vi ju, det ska inte vi skämmas för den segern. Det var helt rättvist, men det var ganska tråkig fotbollsmatch. Men otroligt skönt att trycka tillbaka Torino som vanligt liksom. Det blir en viss anspänning alltid. Ja, precis. Och vi hade ju både historien och statistiken med oss. Det var länge sedan som Torino slog oss i stadsderbyt och så vidare. Och det är ju lillebror för oss. Men jag tycker ju inte Torino kom upp till nivå överhuvudtaget. Sen hade man ju mycket skadeproblem inför matchen, precis som vi då med både Vlahovic och Chiesa borta. Men jag tycker inte de bjöd upp till dans direkt. Det var väl första skottet på mål och enda skottet på mål i 87 minuten. Ja, det säger en hel del. Nej, men det var kassaskåpssäkert ändå. Men sen så tycker jag man vill alltid se mer av Juventus såklart, att de ska göra mer. Men sen elvan som man tittade på där, det är ju heller inget som skrämmer någon nästan faktiskt. Den Nej, elvan som nej. Juventus ställer upp med. Nej, och det känns ju lite så här. Jag tyckte det var lite goda nyheter inför matchen, eller kanske timmarna inför. Då var lite snack om att Kenan Yildiz då skulle starta bakom Keane i anfallet. Men det blev Fabio Miretti istället. Och jag tycker att Allegri de senaste matcherna har väl experimenterat lite väl mycket med vår lille valpiga spelare. Så han kommer ju aldrig riktigt in i matcherna. Han är ingen ja, släpande anfallare, kreativ, ja, trekvartist om man så vill kalla det, utan han är mer av en mezzala och lite längre ner i banan. Så jag tycker det, ja, att sätta Miretti Ja, i den positionen. detta hade varit ett perfekt läge, jag håller med. Jag håller med, han borde få chansen mer om Miretti. Men såg jag också att det var ju en av hans svagare insatser i tröjan tycker jag faktiskt. Det var ingen höjdarmatch från hans sida. Och man ger inte riktigt spelaren chansen som du säger när man experimenterar och provar massa olika saker. Så det blir inte representativt. Och sen ska man då få kanske en stund på slutet eller så. Nej, det blir inte rättvist faktiskt. Nej, och det känns lite som du har vänt med de här två, om vi tar Meretti och Niccolò Fagioli, för jag tyckte ju lite, Meretti fick ju spela mer än Fagioli i början och sen gick han ju ut på lån där och kom tillbaks och nu den här säsongsinledningen så känns det ju som Fagioli är starkare än vad Meretti är, men ändå så går Meretti före i startelvan, så jag vet inte Jag riktigt, fattar inte det. jag vet inte vad han håller på med, Allegri. Nej, numera, det är sällan man vet det. Nej, precis, precis. Och på tal om det då, vi kan ju hoppa in lite på tränarrollen här. Det är ju inne på tredje säsongen, andra sessionen, Mr. Allegri. Vad tänkte du för ja, lite mer än 2 år sedan då när han kom tillbaka?
Ja, men det var ju liksom en otroligt turbulent tid, alltså den här Pirlo-Sarri-karusellen liksom. Så att egentligen på något vis när han kom så kände jag så att det här, nu tillbaka till en trygghet, man landar i det liksom. Men sen i takt med Allegris experimenterande och liksom att truppen successivt har blivit sämre och sämre, så tycker jag ju att det är en jobbig tid. Och man hör ju liksom på tongångarna liksom, både från Italien och här bland vänner och andra fans liksom, så ser man ju hur otroligt trötta man är på hela den här hela situationen med Allegri. Så det är, jag tycker det är jättesvårt. Man har nästan blivit lite uppgiven faktiskt, känner jag tyvärr. Jo, men det blir lite så här om man går lite på statistik. Det är ju fem hållna nollor måste det bli nu inledningsvis på 8 matcher. Och det känns ju stabilt, men det finns ju ingen spets, ingen Nej. kreativitet. Alltså, det är inget rörligt spel. Och så får man se det, vad var det, första 45 mot Udinese i första matchen och mot Lazio och lite sådär. Men det är så oregelbundet, så jag vet inte riktigt vad man alltså statistiken finns där, men det är inte roligt att kolla på. Nej, verkligen inte. Och sen så ofta man, Juventus har ju aldrig varit ett possession-lag, men ändå väldigt tråkigt sett statistik. Liksom i ett Turin-derby så ska man kunna ha lite mer boll än Turin. Nu tänker man liksom ändå så landar den på 50-50 tror jag det var, när man ser det i slutändan. Så ska det ju inte vara. Så det är ju, och då tänker man bara sen BBC-tiden, när ändå, även om Chiellini och Bonucci och grabbarna där bak, de var ju liksom inga supermänniskor med bollen, men det var ändå så att det var alltid tryggt där. Bollen var otroligt mycket i vår ägo. Man vände på spel, man försökte liksom nöta bakifrån. Och här, nu känns det är ju nästan som bortblåst alltså. Och vad tänker du då kring det är ju oftast ett 3-5-2. Tycker du att det är den formationen vi har truppen till, eller tycker du att vi ska formera om även där? Man kan väl säga det enda, som man säger om man kollar på elvan då, så känner man så att Gatti, egentligen hela trebackslinjen där känns ju bra tycker jag. Om man nu ska spela på det viset. Men sen är det ju då kanske wingbacksen eller vad yttrar som är. De är ju inte tillräckligt bra för att kunna spela 3-5-2. Vi har inte liksom Cancelo och Spinazzola som vi hade i vår ägo här. Är det liksom sjuka tankar? Vi har ju inte den typen av yttrar liksom. Och Alexander är absolut inte den spelare han en gång har varit och så. Så där fan, jag vet inte riktigt vad man ska spela med det spelsystemet. Jag tycker det faktiskt känns fel. Liksom. Då måste man kanske göra och spela med fyrbackslinje istället eller någonting annat. För jag tycker inte att vi har det materialet idag. Även om Thuram tycker jag, liksom, hans start har faktiskt varit hyfsad och han visar på goda kvaliteter. Så gör han sig kanske lite bättre högre upp i banan ändå. Liksom. Ja, Via menar du nu då? Ja, vi är, Ja. förlåt. Inte över på Turin, eller på Inter nu. Nej, Nej. förlåt. Nej, men jag är Det helt med dig. är en Ja, precis, precis. Men jag tänker också det som du säger, det, för jag har ju varit inne på det tidigare med att vi har ju framförallt yttrar, vi har ju inte ytterbackar eller wingbacks i truppen egentligen. Det är väl egentligen som du säger, Viader, som är lite mer som jag själv har talat om innan lite. Han är en funktionell spelare och jag tror att han är formbar och kunna spela på en mer defensiv position också. Men i övrigt, vi har ju Kostic, vi har Illing Junior, vi hade Solé då som gått på lån till Frosinone. Kesa är ju egentligen en ytter, så jag menar, yttrar det har vi gott om, men ytterbackar, det är Chilio på skadelistan då, det är ingen större kvalitet, Alexandro som du nämnde, och så har vi då Andrea Cambiasso som har fått testas lite, men han är ju inte färdig heller. Nej, men det är verkligen så. Det är ju en utmaning. Spelsystemet som du säger, det är ju liksom, jag vet inte, jag har inte landat. Jag har experimenterat med tankar 100 gånger här sen, men jag vet inte hur jag skulle välja att spela det här heller faktiskt. Det enda jag vet är att vi har inte wingbacks, fast hela världen förväntar sig att man ska spela liksom en brittisk wingback-fotboll. Det är ju inte, det är verkligen inte Juventus är heller, tycker inte jag. Nej, precis, och det känns ju som jag är inne på då, alltså med så många yttrar, det vore ju lämpligt med ett 4-3-3, sen så kanske inte kvaliteten finns där uppe, för då har vi Vlahovic som central, och sen har vi ju både Milik då och Moise Kean som kan ersätta där, men sen är det ju, ja, Elling Junior, det ser spännande ut, men
han har ju inte varit startspelare hittills. Kostic har jag haft mina åsikter om, så det behöver jag inte prata om mer. Och Kesa har ju varit... ja, precis. Och Kesa har varit mer en anfallare den här säsongen. Så det känns lite så här. Det var ju snack om Domenico Berardi då i sommar, och det talas ju även i januari. Men ett 4-3-3 med Kesa, Vlahovic och Berardi, det kan ju bli giftigt. Nej, det hade varit grymt faktiskt. Ja, men det är intressant som du säger. Men jag tycker ändå Kesa, det här med han som får, det har ju överraskat mig faktiskt. Mm. Att kanske säsongens utropstecken, att han klarar det så pass bra att spela som en, egentligen som en andra anfallare där. Det tycker jag är riktigt, riktigt bra faktiskt. Så det är ju något som kan hålla. Plus att Vlahovic kanske har inlett lite starkare än vad han avslutade säsongen, kan man väl säga. Ja. Så att man ser väl ändå, jag tycker ändå så framåt, för det var man är härdad idag som Juventus fan liksom. Det var liksom svåra tider, men sen är det ju inte, det är ju liksom ingen av de andra lagen, det är väl liksom inte att gå starkt liksom. Det är ju inte några andra lag som skräms heller som kommer att göra några säsonger där de förlorar bara två matcher eller något sånt, utan det är ju ingen som kommer att göra en sån säsong, och det ser man ju redan nu. Ja, men precis, och det är ju lite det här också att vi det kan ju bli lite uttjatat då, men vi är ju helt utan Europaspel och sitter med ligaspelet nu fram tills vi går in i Coppa Italia då, så det blir ju bara några mitt i veckan matcher i ligan, men annars är det en match i veckan, och det kommer ju tära på Inter och Milan och Napoli och dem att spela ute i Europa vecka efter vecka framöver, så jag menar vi har en ganska stor fördel rent energimässigt och kanske på skadefronten också. Mm. Ja. En annan grej som man tänkte på med David var ju, tänkte ju på Gatti, man känner ju vilken fanbärare han har blivit snabbt liksom i hans state of mind och hans sätt att bete sig på planen liksom. Det är ju, när man ser honom fira mål på det sättet liksom, och att han är, man känner att han är liksom in i hjärtat, brinner för klubben, och sen kan man göra sådana faktiskt usla prestationer som förra helgen då. Så är det ändå förlåtet, tycker jag, när man visar den enorma kärlek som man gör igår när han fick göra mål då till exempel. Så att det, ja, det finns ändå hopp, känner jag. Så det, man går in i hösten med en ändå hyfsat bra känsla. Ja, men absolut, och jag tycker precis som du vinner med Federico Gatti, dels att det blev det här, ja, det igen, nu var det Chesney ska lastas en del för det här självmålet också, men hjärnsläppet som Gatti fick där och revanschera sig nu då, och som du säger, visa glädje, och han sprang ju över hela planen bort till Curva Sud och fira med fansen och så vidare, så att revanschera sig och du kan stå för ett misstag, men du betalar upp för det matchen efter och verkligen brinner för klubben och har den här grintan som vi vill se i våra spelare. Det är häftigt att se, plus att det var ju faktiskt Torino som skulle värva Gatti från Frosinone innan våran dåvarande sportchef Cherubini kom och snodde till sig honom, så det var väl lite vackert att det blev just i den matchen också. Ja, det är underbart. Härligt. Och på tal om det här då med Curva Sud, nu var det väl första gången på, jag förskansar mig någonstans på Twitter tror jag, 4 år sedan fick jag på en bild där att vi hade massa flaggor och vi hade trummor och allt inne på läktaren. Nu fick vi se ett riktigt Curva Sud inne på Allianz Stadium. Vad är dina tankar? Nej, men det betyder ju verkligen allt. Man känner ju stundtals liksom i det här nya Juventus, i allt välproducerat och regisserat, så har man ju liksom tappat någonting som är centralt och viktigt för laget, som en gång fick en liksom att börja älska den italienska fotbollen. Det är ju liksom den här fantastiska läktarkulturen, och då har man ju ibland, när det har känts liksom som en, ja faktiskt, nu är det liksom så här, men det här när det känns som en Premier League-match, när det sitter liksom, allting är välregisserat och välpolerat och det sitter bara liksom fel typ av människor på läktaren, tycker jag. Så kände jag liksom att när man fick se detta igår så var det ljuvligt. Jag kollade även på klipp liksom utanför arenan, när man såg liksom, de hade en härlig uppsång och det var liksom tifo och bengaler utanför arenan. Då kände man liksom att det finns en glöd och att Turin ska bli vårt, och det här
att ja, det kändes faktiskt helt fantastiskt. Det kändes som man visste inte riktigt hur mycket man hade saknat. Det nästan kändes Nej. när jag såg det. Att det räckte som någonting. Så shit, det här finns fortfarande. Det är helt fantastiskt liksom. Och det är ju lite det där, man ska väl inte måna om det, vad ska man säga, det kriminella, det brottsliga kring som pågår ändå i ultras falanger och så vidare. Men det här kriget som våran tidigare president då, men fortfarande ägare, Andrea Angeli, som ja, krigar mot ultras och mot den här. Det känns ju lite som nu när Andrea Angeli inte sitter på presidentposten längre, man har tagit in en helt ny president och vd och styrelse och sportchef, och man vill bygga upp det igen, och att kusinen Elkan då tar och försöker få tillbaka klubben till sitt rätta jag. Det känns ju som att vi inte suddar ut Andrea Angelis arbete, för han gjorde mycket, mycket gott för klubben. Men de här sista åren när det har varit lite väl mycket, ja, kommersiellt tänk och lite väl mycket krig mot ultras och mot atmosfären på läktaren och det här regisserade som du är inne på, så känns det som att vi kanske kan börja gå på rätt väg igen. Ja, men verkligen, verkligen håller med dig. Man är ju hoppfull liksom. Giuntoli och Manna, vad de ska åstadkomma. Liksom. Jag tycker också det finns liksom medvind, och även om nu det här superdåliga ekonomiska resultatet från förra året, så tror jag ändå att de förändringar som man gjorde var nödvändiga, och att man ser ändå ljust på framtiden faktiskt. Ja, precis, och det har ju även kommit. Det kom väl i fredags, så var väl dagen innan derbyt där som man gjorde det offentligt, och den här förlusten för räkenskapsåret 2022-2023 på 115 minus. Jag tror det var 239 från säsongen innan, så det är ju en mycket bättre prognos så att säga, men fortfarande en förlust, och då går man in med ännu ett kapitaltillägg då. Jag tror det var 2019 på 300, 2021 på 400 och så nu 2023 då på 200 miljoner euro, så man ska få en liten skjuts in och kunna förstärka och kunna, ja, framöver sportsligt ta sig framåt för att kunna få in mer kapital från till exempel Champions League då. Men det var ett välbehövligt tillskjutsande av pengar skulle jag säga, och det känns ju lite som där om man tar Pogba-situationen och så vidare. Det talas ju fortfarande mycket om en mittfältare in då i januari redan. Ja, men det är väl kanske nästan nödvändigt. Det är ju kanske den lagdelen där man känner liksom att identiteten saknas hos Juventus faktiskt. Att där måste man hitta någon som kan få styr på mittfältet och vara kontinuerligt den stöttepelare vi behöver på mittfältet liksom. Ska man ju komma ihåg också att Pogba har ju, alltså han har inte varit en Juventus-spelare Nej. under den tiden han har varit där, utan visst små glimtar och sådär liksom. Men han har ju inte gjort någonting för oss sedan han kom tillbaks faktiskt. Vi har ju klarat oss utan honom ett tag faktiskt. Ja, definitivt. Och det känns ju som att ja, man får fila lite på mittfältet, för som vi har nämnt de här Meret och Fagioli, det är klart att de är talangfulla och de börjar komma in i laget och så vidare. Men jag tycker ju, om vi tar en som Adrien Rabiot som hade tre väldigt medelmåttiga säsonger i våran klubb och sen mer eller mindre en briljant säsong förra säsongen. Jag tycker ju inte han har, förutom de här två målen han har gjort, så spelmässigt har han ju inte varit bra. Nej, det är väl, jag tror de kännbara, man kände ju i hela Europa League-äventyret i fjol, kände man ju också att Di Maria var ju fantastisk där. Och den förlusten kanske kommer bli tuff att visa sig just kreativitetsmässigt. Där man säger att det är ju det kanske som har varit den stora bristvaran i slutet på förra säsongen, även nu i början på denna, liksom att man vill få någon trygghet bakåt. Så att, ja, jag tror till exempel att, som du säger, din junior är en sån kille som verkligen kommer kunna skapa poäng och kunna skapa läge för andra liksom. Och att man kontinuerligt kan spela med Vlahovic och Chiesa på planen med kantspelare som du nämnde tidigare som assisterar på ett bra sätt, så kommer det kunna bli mycket poäng liksom. Men då krävs ju att det finns ett mittfält som är stabilt. Sen är Locatelli kanske inte heller
Är han den spelare som man kommer han någonsin att bli liksom en mittfältsgeneral om man ser det ämnet i honom från klubbens sida? Jag personligen, alltså han är jättefin där när Italien till sitt VM-guld och sådär, men då var han ju omgiven av fantastiska spelare liksom. Kunde sköta liksom bara en sak. Nu det känns som att han ska ha en roll som kanske liksom inte är mogen för. Nej, alltså Locatelli måste ju spela upp sig fullständigt, för det är lite så här, han kan vara briljant i en match, jag tror om det var Lazio-matchen som jag tyckte han var fruktansvärt bra i. Men sen kommer det två medelmåttiga prestationer, och det här med att han både i Milan och Sassuolo och i italienska landslaget, han var ju mer en offensiv mezzala, och han har ju dragit sig tillbaka till en registarroll i Juventus, och det var väl Lazio-matchen som han var riktigt bra, men i övrigt så det är fruktansvärt oregelbundet. Ja, nej, verkligen. Verkligen. Och det är ju inte så här heller, är det, alltså, de namn som nämns in i januari, det är ju namn som jag kanske inte har stenkoll på själv, eller flera av dem. Habib Diarra då i Strasbourg, Manu Kone i Borussia Mönchengladbach. Sen har man ju, mer eller mindre bara sett highlights-paket på Kefren Turam då. Men det jag sett, det ser otroligt spännande ut. Sen är det väl lite mer pengar för fransmannen. Och sen så har det kommit upp ett namn väldigt ofta nu det senaste. Och det är ju dansken i Tottenham då, i Pierre Emil Højbjerg. Och det är kanske inte det sexigaste namnet heller. Nej, det är ju ingen Marquisio kan man inte säga. Nej. Nej, men det är väl ofta det. Man får kanske också vänja sig vid tanken att man kollar liksom på 10-talets mittfält liksom, när man hade Pirlo, Pogba, Marquisio, Vidal liksom. Det är ett sånt mittfält kanske inte man får igen på 30 år liksom. Det var ju någonting helt fantastiskt faktiskt. Så jag vet inte liksom vad man ska kunna hitta den och lyskraften och göra de här fina värvningarna. Men jag tror ju ändå liksom att våra gossar och våra nya sportchefer där och assisterande, jag tror att de liksom är ändå rätta människor liksom. Kunde man vaska fram Kvaratskhelia så kan man göra det liksom, tänker jag. Ja, precis, och det nämns ju redan nu, alltså helt okända namn för mig åtminstone när det gäller Cristiano Giuntoli, och det hittas ju lite här och där. Det är ju någon bottenklubb, mellanklubb i Ligö och lite lägre ligor dessutom. Så jag menar, han har väl sitt scouting-nätverk och långa armar, så det känns som en spännande framtid. Sen, som jag varit inne på i tidigare avsnitt, att man gör då en återställning vid årsskiftet här med ny ledning, delvis ny ledning, man har ju inte tillsatt alla positioner ännu. Man tar in en av Italiens mest främsta eller framträdande sportchefer och tar upp då Giovanni Manna från Next Gen-laget och assisterar Giuntoli där, och man tar tillbaka en bror, vad heter det, Claudio Chiellini då, som sportchef in i Next Gen-laget istället, och man bygger upp något nytt, något spännande och på lång tid är det långa loppet, men så sitter man med mer eller mindre en dinosaurie på tränarbänken. Ja, exakt. Allt man gör, alla andra förändringar utom där det kanske minst under synningen kommer att göra mest. Liksom. Jag tror ändå att man sitter bara och väntar ut hans enorma kontrakt. Ja, det är väl det man känner, liksom, att klubben vill vänta ut honom och sen så få in något nytt friskt blod även där. Liksom. Det är väl det som är tanken, tror jag. Har du på rak arm något namn som du skulle vilja se på tränarbänken? Jättesvårt. Jag minns ju i fjol då när Tuchel fick gå ifrån Chelsea. Då trodde jag och tänkte bara nu, Juventus, de måste slå till liksom, med någon som har en moderna synsätt. Och då tänkte jag, de kommer, och det var just kanske när Allegri gick som allra sämst liksom. Kände jag att här, nu blir det ett byte, och jag vet att det pratades mycket om det, men det är väl egentligen det som jag tänkte på. Jag tror inte heller att man ska vara rädd för att gå utanför Italiens gränser, utan leta där. Vi har haft många bra tyska tränare liksom i Europa, runt om i Europa, och det finns mycket, många positiva grejer där, och inga förhastade sådana här Pirlo-beslut eller något sånt.
Utan man får jobba. Och jag litar ju lite grann på den här nya ledningen. Jag känner att de kommer att väska fram någonting som de är nöjda med, som passar klubben. Ja, precis. Det är ju lite vilken väg man ska gå för alltså de namnen som har nämnts. Det är ju en Igor Tudor då som har varit mittback i klubben och var assisterande under Pirlo och så vidare. Du har en Rafael Palladino då som gör mer eller mindre succé i Monza som var våran spelare under sin karriär. Du har en Thiago Motta då som gör väldigt fint arbete i Bologna. Inte några kopplingar till våran klubb i övrigt utan snarare till Inter då. Men det finns ju lite spännande namn där ute. Sen Ja, det tycker jag också, verkligen. eviga namnen, det är ju Zinedine Zidane som är arbetslös. Vi har en Roberto De Cherbi som nog varenda klubb i hela världen vill ha. Så jag menar, det finns många namn man kan nämna, men det ska ju vara... Dels ska det klaffa med klubbens filosofi och dels så ska ju, vad heter det, man ha ett spelarmaterial inför det och jag tror inte ett Juventus på lite på dekis om man jämför med 3-4 år tillbaks så kanske inte det är så jätteattraktivt för vissa av de här tränarna men samtidigt kan det ju bli en utmaning för någon. Ja, men sen, man glömmer ofta bort, jag håller fullständigt med dig förresten, det var, och bara namn som du nämner här. Men sen glömmer man inte att det är ju liksom lång, man tänker ju också att det måste ske liksom supermirakel och så, men om man kollar på var liksom, kanske var Napoli och var Lazio var för 3 år sedan, så hade man inte trott att de skulle vara så långt framme där de är idag, så att liksom utvecklingen kan ske ganska snabbt liksom. Och att man behöver inte ha så bråttom, utan låta saker och ta sin tid, och sen så kan det faktiskt, alltså jag ser inte det som en omöjlighet. Kan denna säsongen tufft för Juventus att utmana hela vägen, kan man liksom bara ta sig till Champions League, ta sig till åttondelar eller kanske ta sig vidare då till Europa League och få liksom en supersäsong där man tar sig långt i Europa, så är man ju snabbt tillbaks. Alltså pengarna är ju extremt viktiga därifrån. Så att jag tror liksom att man ska skynda långsamt, men ändå liksom, man ska inte tappa tron. Det är jätteviktigt som support om det är något. Ja men absolut och jag tror det är ju lite det här som Juventus-supporter att man hade de extremt framgångsrika åren, alltså 9 raka ligatitlar. Nu har det ju varit Milan, Inter, Napoli, så nu har det varit 3 andra lag som har vunnit och att man törstar efter en titel helt enkelt. Man har ju haft väldigt lite framgång de senaste åren, även i Europa då, så det känns ju som det är att vi måste ta alltså varenda säsong man ska satsa på Scudetto vid Juventus, det är alltid det man strävar efter. Men Ja, ska man vara realistisk också så vi kommer från en hyfsat lång period nu när vi varit lite på dekis och de andra lagen har kommit i, jag tycker inte de har sprungit ifrån oss, men de har kommit ikapp oss däremot. Och då måste vi, som du säger, skynda långsamt så att säga, att man bygger på tid nu. Och som vi varit inne på, att man sätter de här personerna på de här olika posterna, det är ju en bit på vägen. Sen är det ju sista pusselbiten då, det kan ju vara tränarskifte. Och om det blir efter den här säsongen eller om det blir när kontraktet går ut med Allegri, det återstår att se. Men sen så tror jag man tänker som du säger där, att Juntuli och herrarna där, de har en plan framöver. det är jag helt säker på. Det är jag helt säker på. Och vad tänker du nu framöver? Alltså vi ligger på en tredje plats i tabellen efter 8 omgångar. Nu är det ju ett litet landslagsuppehåll igen innan det blir Milan då efter man har återsamlats. Vad tror du att vi kan hålla oss på för position när vi går över på 2024? Ja, men denna, där vi är i tabellen, det kommer bli, alltså om man, det är någonting man vet, man vet, det kommer komma sådana här Sassuolo-matcher, och sen så kommer det komma bra matcher som det är mot Lazio till exempel, det kommer det göra. Och de andra lagen, det är ju ingen som springer iväg längre, alltså, Napoli håller ju inte alls den kvaliteten som de gjorde i fjol. Det har ju liksom, det är ju en milsvid skillnad när man ser dem spela, tycker jag, att de har inte det. Det är liksom inte alls, energin är inte densamma längre på något sätt. Och Inter kommer göra sina missar som vanligt, och Milan är ju också i ojämna prestationer, tycker jag. Roma är inte, det känns ju väldigt turbulent som vanligt i klubben liksom. Pratas ju om tränarbyte och sådär och där också.
Så att det är liksom ingenting som skrämmer eller någon som kommer att gå rent liksom, som gör någon sån alltså som gör en monstersäsong liksom. Och där tror jag liksom att Juventus ligger bra till när vi summerar detta. Jag tror att vi kommer att vara topp tre, det är jag helt säker på. Och jag tycker att man ska våga drömma om en scudetto. Det är inte liksom orimliga tankar överhuvudtaget. Liksom. För det är ju inget lag som är så som Napoli var i fjol, att de gick rent och att det glödde fullständigt om Osimhen och Kvaratskhelia varenda match och hela laget lyfte sig. Liksom. Och då man tänker så, så man känner, får man då in någon sån dundervärvning liksom, så kommer jag supersuccé. En eller två spelare, någon som kanske växlar upp rejält, så är man ju, ja då är man ju där och man är mer därtill skulle jag säga, i laget. Ja, absolut. Och det är lite som du säger. Alltså, tar man toppskiftet just nu, alltså Milan Inter, det är som du säger, de kommer få åka på sina plumpar också, plus att de har Champions League-spelet då. Uppstickaren lite där, men det höll ju inte hela säsongen i fjol heller med Fiorentina då som ligger därefter. Och som du var inne på, Napoli, alltså jag har sagt det i många avsnitt nu, alltså de vann för första gången på 33 år. Det är ingen klubb som vinner, utan det går ganska många år däremellan. Man blir av med sin tränare, man blir av med sin sportchef, man blir av med sin bästa mittback. Du tar in en tränare som, ja, ifrågasatt skulle jag ju, om jag är snäll, säga. Och som du var inne på då med Roma då som nu fick tråkigt nog. Det känns inte bra för en Juventino heller att Dybala återigen gått sönder. Då har en Lukaku då som var på väg enligt vissa rapporter till oss mot Vlahovic i sommar, gick till Roma istället. Du har en Mourinho som är ifrågasatt och det talas om sparken. Så jag menar, de här toppklubbarna som ligger omkring oss plus ett Lazio då som inte alls har fungerat den här säsongsinledningen om du tar jämfört med förra säsongen. Så det är som du säger, det är absolut ingen omöjlighet att satsa på ligatiteln. Och vi är ju kort in på säsongen. Ja, men exakt. Nej, men det känns ändå någorlunda hoppfullt liksom. Att de andra också har sina brister. Så. Ja, precis. Och vad tänker du om vi tänker vårt eget lag framåt då? För då har vi ju fått se en Kes och en Vlahovic till skillnad från förra säsongen lite rivstartade då innan de här skadebekymren kommer tillbaka då. Det ska ju inte vara allvarligt på någon av dem, men jag menar de här lite muskelkänningarna på Kesa och nu istället för ljumskarna som var mer eller mindre hela förra säsongen på Vlahovic, så är det ryggproblem nu istället. Är det något du oroar dig över eller tror du bara små skavanker? Men lite grann är det så. Man tänker Kesa, liksom, han har ju ändå sin historik där man känner liksom att just när man börjar få upp hoppet och sen är han trasig igen. Och sen så gör han några fantastiska matcher och så kommer han tillbaks. Och så slussar man in honom långsamt och sen så kommer han upp i gammalt gott slag. Så den här, han kommer ju, jag vet inte vad Kesa någon gång, det känns så jobbigt att säga det här. Man någon gång kommer vara en sån spelare som spelar liksom kontinuerligt och gör 30 starter i en säsong. Då är det liksom tyvärr svårt att säga att han ska bli den spelaren, fast jag önskar det såklart liksom. Men tyvärr, så, och det känns ju lite jobbigt liksom. Det här med Vlahovic tror jag ju att han kommer komma tillbaka och han, det var ju extremt mycket i fjol bara som vilade på honom att han skulle suga in allt där uppe på topp och så blev det ju kanske inte alls det spelet. Det kändes ju verkligen bättre när man fick upp Kesa bredvid honom, att de nu som de har spelat tillsammans två, liksom att det blir två riktiga reella hot, liksom där den ena är lite större och den andra är lite rörligare. Det är den gamla klassiska tanken, gillar man lite grann. Om man går tillbaka till den klassiska Catenaccio, hade man bara fixat det bakåt så, och fortsatt med den fina ändå, att man bara håller 5-0 här i säsongsinledningen. Så jag tycker just att Erling Junior ska spela med. Jag tycker att han ska regelbunden spelare och är en sån som ska vara tongivande och få mycket speltid alltså, och inte bara de här korta inhoppen i 81:a och sånt liksom. Där, och när man står och väljer mellan Holden och Kostic så tycker jag att man ska välja Erling Junior, att han får mycket speltid liksom, för att han är alltid farlig, han skapar alltid saker. Ja, så det är väl det jag hoppas på, skulle jag vilja säga. Ja, precis. Och det känns ju som att Allegri har valt både Kostic då och André Cambiasso så långt före Erling Junior. Och det för mig känns det lite konstigt för
som jag sa, alltså, nu hade han en bra match mot Torino då, Kostic, men jag menar det här eviga nötandet av inlägg. Han gör ingenting annat. Det är inlägg, inlägg, inlägg. Det är inget så här, försöker ta mig förbi min motståndare eller någonting, utan de läser sönder honom. Då är det en Andrea Cambiasso som absolut har gjort bra prestationer, men det är ingen färdig spelare. Så jag menar, testa Ailing Junior någon gång från start och någon gång hoppa in i andra halvlek så att han får speltid åtminstone. För Nej, det nu har vi ju fått se en Mattias Solé, alltså nu är det kort in på säsongen, men två mål nu för Frosinone och spelmässigt så ser det väldigt intressant ut. Så jag Ja, menar, verkligen. de har ju någonting de här talangerna. Jag satt och kollade på den här highlight från Frosinone igår. Han gör ju så många, alltså det är ju mål. Har han en tur igår så gör han ju fyra mål liksom. Stolpskott och allt möjligt liksom. Så det är ju verkligen någonting han tar kvar på radarn liksom. Så att, nej, spännande. Ja, precis. Det finns ju sparkapital. Där har vi ju i Frosinone också. Du har ju en Caio Jorge och en Enzo Baranichea också. Så Ja. det har blivit vårt nya Sassuolo då, att vi skickar dem till Frosinone istället. Exakt, så är det verkligen, så är det verkligen. Nej, men det är kul att de får lufta, så speltiden är så viktig att få med sig den liksom. Ja, precis. Och det känns ju lite så här. Vi har ju ännu en ung mittfältare i truppen då, i Hans Nicolò Cucevici. Han har väl inte fått en sekund av de här inledande åtta Nej, inte matcherna. jag. Nej, men det är lite det är lite sån här Janne Andersson-känsla liksom, att man ska bevisa så oerhört mycket innan man ska liksom bli ens tanken att man ska få starta liksom. Många konservativa tankar där, känns det som. Ja, precis. Och det är ju lite som han varit inne på många gånger med Mr. Allegri då, att han är ju inte känd för att ge de unga talangerna chansen heller, utan det känns ju som den senaste 1,5 åren i Juventus har han ju tvingats mer eller mindre att använda sig av de här, för att vi har inte pengarna för att värva de kanske största mittfältsstjärnorna, och vi har ju faktiskt ett B-lag då, eller ett U23-lag som ska fostra de här talangerna, och han har ju tvingats använda dem helt enkelt, och jag vet ju inte om han besitter den förmågan eller kunskapen eller vad man ska kalla det, att utveckla de här talangerna på rätt sätt, utan det känns ju som Allegri inte den första tränaren man sätter på det arbetet, så att säga. Nej, jag tror inte det heller. Det är ju, jag satt för det är ju ändå, även om de skulle få tillbaka Solé, så hade han ju ändå föredrat liksom Rabiot-spelare eller en Khedira-spelare eller, alltså han vill ha de här arbetshästarna liksom, och som ska sköta liksom grovjobbet, men nej, finessen väljs alltid bort liksom, och nej, det är svårt. Och man ska ju förlikas också med tanken då, ska vi nöja oss med och bara släppa och hålla 5-0 liksom här på första tre? Det ska vi nöja oss med det? Men man måste ju ändå kunna se lite mer kreativitet. Den här matchen med Torino här, det är ju rätt, nu skadlistan diger såklart, men vi måste ju skapa mer och äga mer boll och hota från flera positioner när vi möter ett sånt lag som Torino. Var ju direkt dåliga liksom. Då måste vi kunna skapa mer och visa fler initiativ liksom från mittfält, från kanter och så. Det tycker jag man kan kräva mer faktiskt. Ja, precis. Och om man tar Kees och Vlahovic ersättare, det var ju Moise Kean från start, och sen fick vi se en Milik hoppa in och göra mål. Men kör du med två anfallare vanligtvis, varför ska du då köra en Kean fram och så en Miretti bakom nu? Kör både Milik och Kean då, eller som jag sa innan, att man startar med Milik och Kenan Gildiz bakom då, för Kean, nu gjorde han ju mål som var offside visserligen, men jag menar, det är inte mycket som stämmer i Nej, men hans spel. det är ju plågsamt att säga nästan, tycker jag. Att han 2023 startar för Juventus, det är faktiskt hemskt att säga. Alltså bolltouchen är fenomenalt dålig och det är misstajmade löpningar och ja, det är helt otroligt egentligen att han startar i den rollen. Det är svårt att förstå faktiskt när man sitter och kollar på det. Ja, jag förstår inte riktigt vad som hänt, för jag minns han ju, han kom ju faktiskt fram när Allegri var hos oss första säsongen, och det såg riktigt bra. Han gjorde mål för oss, och han gjorde mål för italienska landslaget. Sen var det ju då att han skulle gå, vad var det, Hellas Verona, eller vad han var på lån.
Och sen stack han då till Everton, utlånad till PSG, och där gjorde väl alla mål som fick bollen, höll jag på att säga. Men tillbaka till Everton då, lyckas inte alls. Och sen så gör man en panikvärvning då när Ronaldo lämnade och tar tillbaka honom. Och han har ju inte varit i närheten av en gnutta av det han var när han lämnade. Nej, jag vet inte. Han prioriterar sitt Instagramkonto eller något sånt. Jag vet inte om det är det som är det viktigaste där. Ja, det är lite Pogba-syndromet där. Ja, det kan man känna faktiskt. Yes. Och vad tänker du kring en annan om vi tar, det är ju egentligen en mittfältare, men som vi säger, Allegri vill ha de här som löper. Vi har fått se en Weston McKennie, inte i derbyt, men 3-4 matcher dessförinnan, att han sätter han då på en ytter eller ytterbacksposition. Det fungerar väl i två matcher och jag blev positivt överraskad, men sen så återgår han till sin vanliga McKennie och lite sådär. Så han är ju lika oregelbunden då som en Manuel Locatelli i mina tankar. Vad tänker du kring det här experimenterandet av Allegri som kanske inte slår så väl ut? Nej, men jag tycker det är jättesvårt. Och det är som du säger att McKennie, det finns ju de gånger man tänker såhär, shit, alltså det, vad bra han är, vad bra, vilket arbete han lägger ner, och han är stark i luften. Men sen är det kontinuitet, det är ju egentligen det man alltid, som Juventus, som du säger, så är man ju bortskämd. Man har ju liksom haft mittfältare som hela tiden har liksom levererat god kvalitet liksom, och att man lägstanivån har varit hög och man får bolltapp och inget chansspel. Det känns som Weston McKennie där. Jag tänkte ju direkt liksom, när det här var på tal redan i somras att han skulle säljas, så kände jag så här, perfekt. Han har ändå liksom ett marknadsvärde, han är amerikan, vi kan få in lite pengar och sådär. Och kände jag att sälj honom för 17. För att, men det är ändå, han är tämligen ung, det finns säkert någon Premier League-klubb som är intresserad och man kan få in pengar från honom, och i och med att han är amerikan då kan få upp liksom en lyskraft därifrån. Men jag kan inte, bortsett från det här fantastiska cykelsparksmålet bort mot Barcelona och något nickmål då och då liksom, så tycker jag egentligen det är ingenting, ingen häst som jag satsar mina pengar på. Nej, det är ju mer än, jag har ju sagt det länge, han är ju inte funktionibel i fotboll så att säga. Det är en brunkarspelare, han har lungor. Ja. Men så mycket mer, det har han faktiskt inte som fotbollsspelare. Nej, men det är ju inte Juventus material, det tycker jag inte liksom. Så rak kan man bara säga. Det är egentligen samma som Keane där liksom. Ja, Weston McKennie, det ska inte riktigt så dålig här, kan jag inte, men jag tycker att man skulle casha och kunna få in pengar för att ta honom i sommar, skulle man ta den chansen. Absolut. På något annat. Och vad tänker jag, jag har två andra namn också som cirkulerar. Det är ju Atalantas Coop Miners och det är Udineses Samarčić. Är det några som kittlar? Men Samarčić har tittat också på Udinese en del, och där känner man ju också att det är en kvalitet som han osar av det, och känner att det är kanske någonting man skulle kunna satsa på. Udinese har ju varit traditionellt sett bra på att liksom hitta lite diamanter liksom, som man säger, där man kunnat plocka liksom. Och det är väl också där vi behöver förstärka, känner jag, att han tycker jag är en intressant spelare, helt klart. Om vi går på det här Coop Miners. Ja, Coop Miners, Atalanta, ja. Ja, nej, men jag kan ha sett honom lite för lite. Ja, det måste jag säga. Jag vet ju inte om det är en spelare vi behöver heller, utan alltså ska man, som du är inne på, vi ersätter ju egentligen inte Pogba, för Pogba har inte spelat, men om man tar den spelaren som Pogba är, så ska man ersätta han, så vet jag inte om Coop Miners är namnet. Nej, det känns inte så. Nej. Det känns inte så. Och vad tänker du kring det här med det har ju varit, ja, kanske framförallt sen tidigare då, Italien-Juve, att man vill ha många italienska landslagsmän. Är det viktigt för dig, eller är det att vi har bra spelare på positionerna? Historiskt sett har det ju varit det liksom. Nu är man kanske mer desperat i sina tankar liksom då. Innan bara, känner man bara så här, en kille som kom fram, då visste man nästan att han skulle bli Juventus-spelare. Faktiskt, om man kollar liksom på 90-tal och 2000-tal, att man visste att han är för bra, han kan inte stanna kvar
Fiorentina eller Udinese. Men man visste liksom att han kommer att gå till oss. Liksom. Och det ville ju också alla. Liksom. Egentligen Berardi, han skulle ju varit Juventus-spelare för 8 år sedan. Mm. Liksom, känner man. Så länge sedan har han varit på tapeten där. Och man kände att det var någon sommar. Shit, han är på ingång, han är på ingång. Så blev det inget. Liksom. Och jag gillar ju den tanken. Liksom. Jag har alltid bundit jättemycket för Glea Suri också. Så att jag tycker att det är... Man var ju grymt stolt liksom, när det var bara BBC-backlinje med Buffon där och man Insigne kände man väl också liksom, att han hade ju liksom ändå, han var ju en sån spelare, han skulle man ju också där varit 10 år sedan, när det var, när de gjorde sin dundersuccé i Serie B och gick upp, när han då istället gick, sen landade i PSG liksom. Där tyckte jag att en sån spelare, han skulle vi haft för länge sedan liksom. Men så för mig är det ju, jag gillar ju givetvis att spela med italienskt, det är ju det bästa. Men man är inte det färre att man var längre, nu skulle man ta vara som han hade, det skulle till och med kunna få vara någon från Afrika som måste åka till afrikanska mästerskapen. Bara det är kvalitet liksom. Ja, precis. Och det känns ju lite sådär också om man tänker, nu är det skriverier om att Mattias Solés, om det är mormor eller vad det är, eller ja, på mammas sida i alla fall har italiensk härkomst. Och nu kanske att Spalletti då vill ta in Solé och låsa han till italienska landslaget och göra han till italienare. Vi har ju tidigare exempel på det med Camonarese till exempel. Ja. Så det har ju pågått så innan. Nu har det ju varit lite skriverier om Monzas anfallare Andrea Colpani också. Ung anfallare, 4 mål på 8 matcher. Så det är någon man håller koll på. Men, det ska väl krävas mer än en säsong av lite mål innan man kanske tar in honom. Ja, men jättespännande. Nej, men Camonese där, det är ju, väcker otroliga minnen. Bara säga det namnet man... Den typen av mittfältare liksom, kontinuerligt presterar, bra fot, kreativ, ändå tar jobbet hemåt liksom. Ett sånt fynd igen liksom, att kunna hitta någon sån i Verona liksom, eller ännu mer CB längre ner, det hade ju varit fantastiskt liksom. Du får väl hitta någon som, vad heter han, Emanuel Gheckerini, som vi hittade i Cesena eller vad var det? Det finns det ju. Ja, det finns ju några sådana som man inte tror så mycket om, men under rätt tränare så... Alltså, Conte fick ju fart på Gheckerini. Det fick han verkligen. Han blev liksom ett fundament även i landslaget. Absolut. Det var väl rekordsvagt landslag dessutom. Så, det är häftigt när det händer sådana saker. Ja, faktiskt. Nu vill jag egentligen nämna sådana här källor, för det är väl typ de sämsta som finns i The Sun och The Daily Star borta i Storbritannien, och jag vill inte nämna Jadon Sancho som den ena nämner, men jag tycker det är lite intressant när vi kommer från Sverige och det nämns en Victor Nilsson de Lindelöf till Italien. Vad skulle du säga om han i Juventus? Jag tycker inte det är en spelare vi behöver. Och jag tycker det är en riktigt dålig idé faktiskt. Jag har egentligen aldrig liksom varit så förtjust i honom. Om man kollar på det, de tre som spelar backlinje i lördag, så är de ju alla bättre än honom tycker jag. Stabilare hjärta, det finns mer kraft liksom. Det tycker jag, så det är ju ingenting som då kan man göra. Hur vet jag att det pratas om Inter redan i somras för Lindelöf? Jajamän. Så att det är... Han får gärna gå till Inter. Ställa till besvär där istället. Ja, det får han gärna göra. Ja, för jag har alltid varit inne på det. Alltså nu är han, vad är han, 29 nu tror jag han är. Och jag har sagt länge, alltså i och med att han kom, det var väl Västerås i Sverige dessförinnan, men medan han hade sina år i Benfica och spelstilen och hur man spelar i Portugal är ju mer likt vad man spelar i Italien och i Spanien och så vidare än England. Så jag tycker att hans karaktär och hans spelstil skulle passa bättre i Serie A eller La Liga. Men jag är som du, jag vill inte ha en till Juventus i alla fall. Nej, men annars vet jag inte riktigt om det är några andra namn som har tänkt sådär på. Liksom, där finns ju andra, man blev väldigt förvånad liksom, när Kajusti gick till Napoli. Där finns egentligen få svenska som man känner där. Jesper Karlsson till Bologna. Ja,
Ja, det är väl typ en lagom klubb för honom. Mm. Liksom. Jag vet inte riktigt hur starten för honom har varit lite oregelbundet. Han startar någon match. Ja, nu fick han väl två starter det senaste tror jag. Med många minuter, om det var hela matchen eller utbytt i slutet. Så han börjar väl komma in i det och starkt att ta tian direkt. Så han har Ja, väl verkligen. lite attityd också. Ja, det tycker jag också. Bologna är ju faktiskt, jag tycker man bör, både i fjol så tycker jag att det är en klubb som man ändå imponeras lite av. De gör ju många bra val faktiskt, tycker jag. Och jag tycker det är lite intressant också, slutligen imorgon så äger det rum då att man ska fira familjen Agnelli och 100 år som ägare av Juventus. Vad skulle du säga om som vi tidigare nämnde tidigare avsnitt då, en Andrea Agnellis tid i klubben och att familjen då har ägt oss i 100 år? Det är fantastiskt. Jag satt ju och tittade på den här. Det var också i sommar, så jag tittade på den här Agnelli-dokumentären på Netflix. Jag känner att den tiden och hur viktig familjen har varit och viktig Fiat har varit för Juventus. Och hur starkt liksom förknippan mellan Juventus och Italien och landslaget och hur viktiga liksom de har varit som arbetsgivare. Hur mycket de har betytt för Italien som land faktiskt. Med att man har en stark industri och en tro för folk liksom, när de flyttade dit och sådär, så känner man ju ändå att vi ska ju vara stolta och värna som den här, alltså den fina traditionen, den fina banden som finns mellan oss liksom. Sen har det ju varit en svårare tid, det är klart, de senaste åren, absolut, men vi ska ju vara glada för att man tänker på den här Villa Pedrosa-turneringen som brukar hållas, liksom. Det är ju liksom något väldigt, väldigt fint med de traditionerna. Det är ju också det, en av de grejerna som gör att man gillar Juventus som klubb, att det finns starka traditioner som man värnar om. Man tycker liksom att det här är något viktigt, liksom. Ja, Ja, och exakt. det känns ju, vad ska man säga, underligt just nu då, som du nämnde då, den här traditionella matchen i Villa Perosa, att den inte blev av i år när man firar 100 år som ägare av klubben på grund av slitningar då mellan familjemedlemmarna. Och att Andrea Agnelli då avgick precis årsskiftet in på 100-årsjubileet och ja, allt som har hänt kring klubben då, det känns så att det händer just nu. Det känns ju också spännande från vårt håll och att det händer så mycket just nu. Men som du säger, alltså att en och samma familj som har byggt upp det här med Fiat och så vidare, att ja, vi håller kvar klorna i klubben och alltså 100 år samma familj eller samma Ja, släkt, det är helt och det är fantastiskt. helt otroligt. Det är det verkligen. Ja, men det är stort faktiskt. Och vad tror du då om vi lämnar lite Andrea Agnelli bakom oss och vi har en John Elkansson som ja, ligger lite ovanför för klubben, fast har en post i klubben så att säga, men Exor VD och så vidare. Vad tror du att John Elkan kan göra för Juventus framöver? När man kände ju liksom kanske en viss tveksamhet först och en stor osäkerhet när Agnelli försvann och liksom när det blev så att John skulle leda. Men jag tror ändå att han är den rätta mannen, och jag känner ju att jag vill ju tro att man ska kunna klara och vara en storklubb och liksom se de fornsvunna dagarna utan att man ska hamna i saudiskt ägande eller kinesiskt ägande. Eller jag vill ju tro att det ska gå att göra det liksom, och vill tro att man ska kunna bli en klubb som är framgångsrik trots att man, och då ska man liksom vägra ge sig i kast med oligarker och saudiska staten och så, utan vi ska vara klara. Vi är ju stolta över att vår klubb är italienare och att vi är liksom ett fundament i den italienska fotbollen. Det vill man ju att det ska kvarstå. Ja, precis. Och jag känner, det har ju varit vissa skriverier då om att man vill sälja klubben. Det var ju Milano-baserade kanaler och det före detta Berlusconi-ägda kanaler. Så jag menar, Just det. det är ju inte det att det kommer från La Stampa eller så vidare som är inom samma koncern. Nej, precis. Utan det kommer från andra medier då och sen går man ut och dementerar det här. Sen kommer det ju fortfarande uppgifter då om ett visst minoritetsägande. Alltså det är ju de här Walmart och Apple och Amazon och allt vad det heter.
Det finns en vänskap då mellan John Elkann och Jeff Bezos, då Amazon-grundaren och så vidare, att det kan komma in kapital via minoritetsägare, och det har man väl inget emot om det kommer in lite extra kapital, men jag vill ju inte att familjen ska sälja klubben. Nej, det vill inte jag heller. Nej, det är rätt. Helt klart, helt klart. Men stort tack Per för att du ville vara med och köta lite Juventus. Jag blev extra glad när du blev så glad att du blev tillfrågad. Så det är extra kul för mig. Ja, men jätteroligt alltså, det är verkligen. Och ja, det har liksom varit en dröm här och egentligen göra något samman. Jag började liksom redan tänka när jag var 18-19, ska man liksom ner och leva ett Andreas Wilbacherianskt liv i Torino. Eller att man skulle bli skribent på Svenska Fans eller något sånt, men det har man ju alltid skjutit framför mig. Och nu kände jag att när du hörde av det här så kände jag att det här känns ju fantastiskt kul att få kunna prata lite om det som man laget som man har följt så länge och som man älskar så mycket. Så det var jättekul. Härligt att höra, och då tycker jag att vi hoppar lite längre in på säsongen, att vi kör ett snack till, så får vi se om det vi har diskuterat kan slå in Ja. också. Ja, jättetrevligt. Tack så Härligt. mycket. Ja, tack själv och ha det så bra så länge. Ja. Hej, hej. Hej, hej.